Tycker du om att samarbeta? Eller tycker du det är enklast om du får göra saker själv? Ja, vi är olika där. Men oavsett om du gillar eller inte så är du tvungen att ibland jobba ihop med andra. Men hur får man en grupp att bli riktigt framgångsrik då? Det finns två saker som man bör ha i åtanke. Det ena är att vi måste ha ett bra arbetssätt för att jobba tillsammans. Och det där har inte många tillräckligt mycket respekt för. Att det finns regler och tekniker för hur en grupp ska kunna fungera. Allt ifrån att man har tid för möten, att vi har bra regler för hur vi kommunicerar och hur vi följer upp det vi har bestämt och att vi verkligen träffas när vi ska träffas. Ett arbetssätt, ett fungerande arbetssätt för team, det är viktigt. Men sen kan det ju vara så att vi ändå träffas, men det händer ingenting. Vi har våra möten, men vi märker ingen skillnad. Till slut vill folk inte komma på de där mötena. Vad är det som har hänt då? Ja, jag tror att det är så att vi kan för lite om hur människor fungerar. Och vi har för lite respekt för att människor är olika. Vet du om att 80% av alla problem på en arbetsplats beror på att människor inte pratar med varandra? Jag kommer ut i grupper ibland där samarbetet verkligen har gått i stå. Folk är nästan urförbannade på varandra. Då brukar jag sätta mig med var och en och intervjua dem för att få reda på vad är det som egentligen är fel. Och när de berättar vad som har skapat irritation och frustration så är det inga stora grejer. Och då måste jag alltid fråga så här, men har du sagt det där till Gunnar? Har du tagit upp det här med Johanna? Tror ni att de har gjort det? Nej. Och varför inte? Ja, har det gått riktigt långt så säger de så här, det är ingen idé. Och det är hemskt. Då har man en lång resa framför sig. Men det kan också vara så att de säger, du, om man säger någonting till honom, då tar det hus i helvete. Och så är det surt i veckor. Och jag vill inte ha det så på jobbet. Eller så har man prövat att säga någonting till en kollega. Och det har verkat som att det har landat. Men sen märker man att det är verkligen irritation. Att det kommer nästan som knivar i ryggen långt, långt senare. Och har man varit med om det här, då aktar man sig. Men varför har vi så svårt att ta emot feedback, åsikter från våra kollegor? Varför går vi i försvar hela tiden? För att vi kan för lite om mänskligt beteende. Och för att vi också kan för lite om hur olika vi människor är. Tänk om vi kunde lära oss mer om det och om hur man samarbetar. Då skulle det gå mycket enklare.